Jag är med Mikael Johansson, mannen bak Guest på Better Bodies och inte minst Better Bodies Challenge och Guest Classic. Vad är det är väl andra gången nu ni kör denna? Ja, det här är faktiskt åttonde tävlingen, så vi körde fyra tävlingar förra året. Två på våren, två på hösten. Och kör vi samma upplägg i år också. Så tanken är ju att nästa vår då kör vi två tävlingar på våren, mitten på april. En regional och en pro qualifier. Och sen så på hösten, samma tid som vi har nu, så kör vi en regional och en pro qualifier. Som jag sa till dig innan vi startade, att det här är utan tvivel den bästa tävlingen jag har varit på arrangörmässigt, och då inte minst för alla atleter. Det är ju en dröm att tävla på en sån här tävling. Vad är tanken bak det? Ja, för det första så är jag enormt glad för de fina orden och liksom alltid vara liksom ödmjuk med sån fin feedback och se till att vi blir bättre och bättre och bättre. Men tanken är ju liksom, vår filosofi är ju att ge tillbaka till vår community, till Gasp och Better Bodies. Hela den filosofin är och liksom se till att man ger, och att filosofin är att ge, och på så sätt så kan man, sätter man någonting på bordet så kan man också äta från bordet. Och om alla gör det så kommer allting att gå mycket enklare och bättre. Precis, om alla gör det. Ja. Exakt. Jag har också lust att fråga dig om hur Gasp och Better Bodies startade. Ja, vi startade Better Bodies 94 under egen maskin. På den tiden så var Better Bodies motsvarigheten till Gasp idag. Så det var liksom direkt från kärnan på bodybuilding och fitness och de mest dedikerade. Sen i och med att Sverige är ett ganska litet land och Norden som helhet, så ganska snabbt, så inom 6-7 år så sålde vi våra produkter, expanderade in i sporthandeln och lite bredare med Better Bodies, och det var en generell fitness. Och då kände jag liksom att det saknades någonting för våran core community och där vi kom ifrån. Och min passion låg i bodybuilding och fitness. Medans Better Bodies, det var lite mera transaktioner inom sporthandeln och mera liksom business to business. Så därför så startade Gasp som en motpol. Så Gasp blev vårt emotionella projekt. Och Better Bodies var det mera det kommersiella. Så gjorde vi så under 17 års tid kan man säga, fram till för kanske 2-3 år sedan. Då började det kändes som att nej, men nu har vi provat det här länge nog. Liksom. Det blir två krafter som drar åt olika håll. Och det kommersiella intresserar inte mig så jättemycket, utan jag är mer ute efter den emotionella resan. Så nu kör vi Better Bodies och Gasp. I mer med våra filosofier kring att ha no excuses och vara relentless och hjälpa oss själva och våran community, och att verkligen vara empowered att drömma stort och liksom göra det som våra innersta hjärtan säger oss att vi vill göra. Och att vi liksom, när vi träffar någon som har drömmar, så hjälper vi till att ge dem energi och inte säga att nej, men det där är svårt, det där är omöjligt, eller fan, ja, det där verkar jag liksom orealistiskt, utan vi hjälper varandra, och på så sätt så stärker man sina egna drömmar och visioner. Om man preachar den biten för andra, så stärker man sin egen fokus på att viktigheten av att drömma stort och jobba på sina drömmar och visioner. Du säger att du har själv bakgrund i bodybuilding och fitness. Har du själv tävlat med någon? Ja, jag tävlade slutet på 80-talet och fram till mitten på 90-talet. Så min första tävling som jag gick och såg var Mr. Olympia 1987 i Göteborg. Det var den första du såg? Ja, det var första tävlingen jag såg. Så jag satte ribban väldigt högt på en gång. Ja, 87, och det var Lee Haney då? Ja, Lee Haney och Rich Gaspari 2 och Lila Brada 3. Och det här är ju liksom, idag är cirkeln sluten med att jag umgås med dem och
och är en del utav liksom den historien tillsammans då, även om inte jag tävlar på deras nivå eller något sånt där. Jag bestämde mig ganska tidigt att satsa på gas på Better Bodies istället för att tävla själv då. Då när ni, eller du, signade Branch Warren i, var det 2007-2008? Ja, någonstans där. Var det på en måte då som, vad ska jag säga, Gasp blev mer att det var liksom hardcore-biten av det, eller? Nej, det var hardcore redan från början. Det var det från början. Lite som jag sa, när vi körde Better Bodies 1994 så var det också hardcore. Och liksom bodybuilding och fitness, liksom, och speciellt med bodybuildingen var ju liksom varmt om hjärtat. Så att vi körde stenhårt här i Norden. Men sen när vi bestämde oss för att gå mer internationellt 2008 och att jag fick chansen att träffa Branch och att vi började vår resa tillsammans. Så då var det mer fokus på att växa med USA som ett fönster mot resten av världen. Jag förstår. Och det var naturligt att liksom jobba med Branch och med Johnny Jackson och liknande. Vad bringar framtiden? Kommer det bli ännu fler tävlingar här i Sverige eller kanske i Norden? Ja, allt är möjligt. Drömmarna och visionerna är liksom stora och jag vill ju, för det första så första steget är att ge tillbaka till den community där vi kommer ifrån, som är liksom Sverige och Norden, och skapa en plattform för grassroots för nybörjare och avancerade och semi-avancerade folk med ambitioner. Så att anledningen till att vi jobbar med NPC är ju liksom att vi har ju atleter på alla nivåer runt om i hela världen, men att många av dem aspirerar mot Olympia och då är det ju en NPC som ligger närmast till hands. Helt klart. Vet du hur många tävlande du har varit med nu hela helgen här? Nej, tyvärr inte exakt så, men jag tror att vi har haft mer än 320 starter. Oj! Och den här hösten, den är ju betydligt större än förra hösten, och den är större än den vårpaket som vi hade. Men jag tror ju att nu till våren så kommer det att bli ännu större, för det känns som att intresset på våren är större än hösten. Men... Och just NPC här, vi ser också det hemma i Norge, det är ju fler och fler som går till NPC. Ja. Där, Jo, men jag tror att liksom, man tittar på att världen blir mer och mer global och att man reser mer och mer och att man... och det är en stor del utav det vi predikar, att man inte ska sitta fast utan man ska resa, man ska träffa folk, man ska se till att skapa social belonging och att man ser till att man bejakar att man är diverse men man är samtidigt like-minded. Så för oss blir det naturligt och hjälpa folk att komma till USA och tävla i USA och ha kul och skapa mera minnen kring sin satsning än att bara gå upp på en scen upp och ner lite snabbt. Va? Utan att det blir en total upplevelse runt omkring det. Där man kanske kollar på någon sightseeing samtidigt som man besöker vad det nu är, New York, eller man besöker som är här nu, Stockholm och Södertälje, och som jag tog några amerikanare här till Birka och där vi tittade på vikingautgrävningar och liksom gav det lite historia kring vikingarna och var nyttigt för mig själv och nyttigt för att visa upp Sverige och Birka som det kallas då. Mikael, massa lycka till nu i framtiden med allt du gör. Det är jävligt kul att följa med och se på den resan. Alltså, det är imponerande det du får till. Ja, tack så jättemycket. Jag önskar alla som håller på med bodybuilding och fitness det bästa resa inom det här, och att vi liksom någonstans så ses vi, så kom och säg hej, var inte blyg utan kom och säg hej och snacka lite, så det tycker jag alltid är roligt. Tusen tack.